Dags för en energigivande paus. Börja med att komma lite långt fram på stolen så att du får bra stöd för rumpan mot kanten. Så ska vi fylla på med energi till huvudet. Kanske har du suttit och tänkt mycket och behöver få in lite ny energi till nya friska tankar. Så slå med fingertopparna lite lagom mjukt mot hårbotten. Sen fortsätter vi ner. Ger axeln, skuldran. Lite massage, klappar hela vägen ut. Andra sidan. Ovansidan, undersidan. Fortsätter ner till benen. Hela vägen runt om. Så börjar vi att skaka lite grann. Skaka benen, skaka händerna. Att skaka är ett fantastiskt sätt att få bort stress ur kroppen, ur våra muskler. Man ser lite tokig ut, men det är superbra. Sen stannar vi till. Sätter ena foten på knät. Låter knät tippa ner. Låter ryggen vara så rak och ståtlig som det känns bra. Kanske får du kontakt med höften redan här i upprätt läge, men om det inte känns något här så luta framåt med en rak rygg tills du får kontakt i rumpmusklerna. Sen tar vi och korsar benen. Så tar vi och tar andra handen, sätter fast den på det övre benet och så fångar vi in ryggstödet och gör en skön twist av hela ryggraden. Och försök visualisera framför din inre blick hur ryggraden vrids som en spiral. Och att vi släpper in ny energi till alla små muskler runt ryggen och diskarna mellan kotorna. Kommer framåt. Så byter vi. Först knät ut åt sidan, ryggen rak och lutar framåt tills det öppnas upp. Känns någonting här runt höften. Och passa på. Ta ett skönt andetag nu när du sitter här. Tippar upp. Korsar. Sätter fast handen runt knät. Rätar på ryggen, lyfter hjärtat och vrider bak. Tänk att rotationen ska komma från området runt njurarna. Och sen om huvudet vrids bak eller inte, det är bara en extra finess på den här positionen. Så sätter vi oss, förankrar fötterna stadigt i golvet igen. Händer på axlar. Kommer ihop. Och öppnar upp. Kommer ihop. Öppnar upp. Känner hur skulderbladen dras isär. Och sen hur du öppnar upp bröstkorgen. Händer ner till sidan. Lutar huvudet. Hjärtat är lyft. Örat mot axel. Och den här axeln får bara vara tung ner mot golvet. Tippar upp till mitten. Låter den andra armen bli tung. Lyfter på hjärtat. Tippar ner örat mot axel. Och här vill vi att det ska kännas på den här sidan om nacken. Reser upp. Så ska vi ge lite fokus till vårat andetag. Det kan ju vara så att när vi blir väldigt koncentrerade på något annat så glömmer vi bort att det viktigaste vi har att göra är ju faktiskt att andas.
Så vi sätter handen på magen, en eller två. Och så känner vi hur magen rör sig. När vi andas in vidgas magen ut. Och när vi andas ut så sugs magen mjukt in. Flyttar fokus ut till sidorna. Och tänker att vi andas in och ut mot händerna. Så att vi riktigt vädrar ut sidorna av lungorna. Lungorna fyller ju upp hela bröstkorgen. Och sen en hand precis över hjärtat, under nyckelbenen. Och så andas vi in och ut i hjärtats område. Så tar vi ett långt andetag som både andas in i mage, sidor och hjärtat. Och andas ut från magen, sidorna och hjärtat.